Letar du efter årets julklapp? Nu är Lucia-box-sättet här med 24 stycken härliga CD-skivor med över 4000 låtar. Med underbara klassiker som Hans kappa var röd. Jag såg en man i rock krypa runt på gården. Jag skyndade mig att ringa till vården. Jag vill ju inte vara den som plötsligt blir död. Men det var så konstigt att hans kappa var röd. Jag har inte sett min pappa på hela julen. Han försvann igår när han gick bakom skjulet. Du skulle bara snabbt till butiken. Sen kom mannen ut från viken. Och pappa tog den röda mannen dig. Röda mannen dig. Kan du snälla komma tillbaka till mig? Brinner. Och nu är det du som brinner. Lucia brinner. Och jag hoppas att jag hinner. Jag behöver släcka dig och vara snabb. Ja, nu är tiden knapp. Och nu är det du som brinner. Lucia brinner. Och jag hoppas att jag hinner. Jag behöver släcka dig och vara snabb. Ja, nu är tiden knapp. Och nu är det du som brinner. Lucia brinner. Och jag hoppas att jag hinner. Jag behöver släcka dig och vara snabb. Ja, nu är tiden knapp. Och nu är det du som brinner. Lucia brinner. Och jag hoppas att jag hinner. Jag behöver släcka dig och vara snabb. Ja, nu är tiden knapp. Och nu är det du som brinner. Och dunderhitten Appelgrå. Appelgrån hade ett roll. Han kommer in och skapar kaos. Han gillar inte tricks. När livet är svårt så skaffar han fix. Tillsammans med en vän blir ni helt bängs. Sen drar du hem dem till sängs. Han vill aldrig vara ensam. För då river han hall på sin byråmall. Appelgrå, vad hände då? Vad hände då? Åh, min appelgrå, vad hände då? Hände då? Varför står du inte kvar? Jag saknar dig så. Saknar dig så. För att inte snacka om den tidlösa klassikern Rännskit. Jag trodde aldrig jag skulle gilla det. Men julens kunde är min grej. Med mjukluff i yta och cirklar i mitt kum. Jag får rännskit och det är det. Jag får rännskit och det är det. Vem kan glömma? Stygga barn tar alltid två. På julen när alla sover djupt. Små busungar tassar fram på tå. Den kikar i tomtens säck. Med bus i deras blick. Stygga barn lyckas alltid ta två. För den är så tysta fram på tå. Med ett leende och ett skratt. Då är på gång. Man kan inte stoppa dem med tvång. När tomten sträcker sig ner mot sin säck. Han upptäcker fort att klappar är väck. Han rycker till och säger hej, vad har hänt här? Jag är ganska säker att jag hade flera där.
Stuga barn lyckas alltid ta två. Lägg din order redan idag och du har den i brevlådan om bara 364 dagar.